18 år gammal. Oj. Vad hände? Ja, vad hände? Fick hon hjärnsläpp? Ja, jag tror det. Eller höll hon på att ramla av i sittande redan? Ja, kanske. Ursäkta, vi går raka vägen in och kör en akrobatisk kombination på bom. Handvolt, frivolt, absolut. Otroligt svårt att volta framåt på bommen, för man ser inte när man ska landa. Saxlandsvetarhopp, saxhalp, flickis till mage, en korbut. Sax till ring. Direkt ringhopp, direkt flickis. Då får hon bonus för hon kombinerar tre övningar i rad. Checkvolt. Splithopp. Flickis, samma här. Men hon är otroligt nervös. Jag får nästan ont i magen. Hon vinglar liksom på rörelser. Ja. Men det är ju så mycket som står på spel nu för Kina efter den där starten också. Ja. Sidsalto. Väl räddat. Var lite sned. En D-volt. Hon voltat åt alla håll, både framåt och bakåt. Och sidor. Viktigt avhopp. 2,5 skruv. Stod på.